Okej, så fölet har kommit ut och det är dagen eller dagarna efter. Mm. Vad är det man ska... Hur ska fölet och stoet bete sig och när tar du ut dem för första gången och så? Mm. Nej, det viktiga där första tiden det är ju att se till att de har ett bra band mellan sig. Att mamman är snäll med sitt föl helt enkelt. Att den inte försöker stöta bort det. Eller så. Och det har mycket med den här tiden att ge dem det här. Ge dem lite utrymme så de får lov att vara själv. Så liksom en första gångs fölning. Så kanske inte man ska ha hela familjen där och hela släkten och alla vänner och titta och med, som jag sa, torka och grejer. Utan man måste låta dem vara. Men det är ju att kolla det liksom, så det fungerar, det bandet. Och att fölet dricker ordentligt och man ser att de dricker ur djuret och inte står och spänd i en spene kanske eller så. Utan man ser att de alternerar och tömmer djuret ordentligt på henne. Annars kan det ju bli någon djurinflammation och så här, men man kollar upp det. Sen brukar jag ta ut stoet. Första tre dagarna tar jag bara ut stoet. Alltså, jag har det så jag kan bara släppa henne utanför stallet. Så hon får bli orolig och skrika lite. Och hon drar ihop livmodern väldigt mycket på det. Och rensar sig. Så du tar ut stoet utan fölet? Utan fölet, okay, ja. I tre dagar gör jag så. Ja. Det fungerar väldigt bra för mig. Bara en 10 minuter, en kvart ungefär. Så hon får, desto mer orolig hon är, desto bättre tycker jag det är för henne. För att står man och tittar så kommer det mycket vätska och så, ur dem då. Och jag personligen tar inte ut fölet på de första, i alla fall inte första 5 dagarna. De har inte så mycket ut att göra de dagarna. De ser ganska dåligt och sådär. För mig fungerar det bra att ha dem inne på box den tiden. Och sen börjar jag släppa ut dem i någon mindre hage, gärna med lite trästaket. Så att de ser ordentligt var gränserna går. Igen, några dagar. Sen kan man börja släppa dem lite i den ordinarie hagen kanske. Hur ofta har du dem ute, eller hur länge har du dem ute rättare sagt, när de väl får gå på ridbana eller i paddock? Helt beroende på väder. Men första dagarna kanske det rör sig om en timme, 2 timmar. Så nu ökar jag det efterhand. Och är det nu när det börjar komma liksom fram i juni månad och det är fint väder så självklart kan de vara ute hela dagarna. Det kan de vara. Men det är viktigt att de får vila. Är det dåligt väder och regnar och räligt så är det inte så lämpligt att de kanske ligger och vilar ute då. Utan då är det bättre att de får komma in och vila. Fölen behöver vila, gör de. Jag tänker på, när släpper du ut dem i andra hästar eller andra föl? Jag brukar göra det efter, de är en vecka kanske, vecka 10 dagar gamla. När de har varit ute för sig själva, 3-4 dagar i alla fall. Så att de har, då lär de, det är likadant där, att de ska ha sina band med sin mamma. Och man ser att det fungerar, att mamman tar hand om dem och sådär. Men en vecka 10 dagar efter kan jag släppa ihop några stycken. Mm. Det går bra. Hur tidigt kan du släppa dem på... Nu går ju hästarna här på sommarbete. Mm, mm. Hur tidigt eller hur unga föl kan man släppa här? Ja, men är det liksom... Är det sommar och varmt? Det har ju jättemycket med väder och så att göra. De kan ju absolut gå här när de är 2 veckor gamla. Det kan de göra. Jag väljer för min praktiska del att jag seminerar dem hemma innan jag släpper ner dem här på betet. Men det är ju varje gård har ju sina, liksom hur det fungerar bäst praktiskt för dem. Det är ju med något man ska titta på, hur man har förutsättningarna helt enkelt. Ja, men jag tänker, hur ska man tänka på mat? Både hur ofta fölet diar, men när är det normalt att den börjar smaka på mammas foder och gräset och allt det här? De ska ju dia ju ungefär varannan timme i alla fall, minst. Som om du ska föda upp ett föl på nappflaska första tiden så är det varannan timme som gäller. Så det gör de med. Men det är ju med en koll man ska ha på djuret och kolla på stoet så de tömmer stoet. Men minst varannan timme dricker de ju, det gör de. Och sen om man tänker på foder längre fram, alltså fölen, de börjar ju ofta. Vi kan ju ha föl som ibland efter några dagar de står där och försöker ta mammans kraftfoder lite grann. De är ju väldigt tidiga på det och nyfikna på att plocka i sig annat. De börjar ju beta gräs när de kommer ut nästan med detsamma. Det gör de. Så det börjar de med tidigt. Men det är ju inte för
För att de behöver det egentligen, men de gör ju det för att vänja sig med magarna och allting. Mm. Och många står och äter lite bajs och så, det tycker de är fint. Men det är ju också en grej för att magen ska fungera, de behöver bakteriekulturen i magen.